Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det tisdag tror jag. Jag är i alla fall på väg till Coop nu för att jag ska posta ett brev. Jag köpte såna här hårnålar förra sommaren när jag skulle gifta mig. Men jag använde aldrig dem, så att det är en tjej som ska köpa dem av mig. Så jag ska posta iväg det. Och Lisa har hämtat Porschen för att vi tänker att vi ska på en liten dagsutflykt och jag tror att det lutar mot att vi ska åka till Jo. Så vi ska ta Porschen och åka på en liten utflykt idag och bara njuta av att det är fint väder. Så jag tänker att ni får följa med under dagen. Kompisar, förlåt men jag råkade faktiskt ljuga för er. Vi bestämde oss för en annan slutdestination på våran dagsresa. Så att vi hamnade i Gränna istället. Och för er som inte vet vilken stad Gränna är, så är ju det polkagrisarnas stad. Och den är även en väldigt vacker sommarstad. Det är väldigt små gator och väldigt små hus. Och nu står vi precis vid hamnen för att vi tänkte att vi skulle äta lite. Så vi ska hitta någon restaurang och... Och jag har shoppat två saker, så jag tänker att jag ska visa er det sen när vi kommer hem. Så kan jag visa vad det var vi köpte. Vi stannade förbi ett ställe som heter Rötsle, tror jag det heter. Och har hittat ett jättefint vattenfall. Alltså det är så himla fint här och jag hoppas ni hör mig, för det låter väldigt mycket ifrån vattenfallet och fåglarna kvittrar. Så det är jättefint här, alltså verkligen jättefint. Så vi ska fota lite och sen åka vidare. Så, nu har vi varit hemma ett tag och
vi var nere i förrådet och hämtade lite vårskor, för att jag hade bara så här jättetjocka skor och skinnskor, så att jag har hämtat upp mina tygskor och Lisa också hämtat upp sina skor. Vi tänkte i alla fall nu att vi ska spela kod. Kolla vad söta de här tassarna är. Supergulliga. Så att vi ska spela lite kod och bara vara. Så tänkte jag att jag ska visa er vad jag köpte lite senare. Så ja, nu ska vi helt enkelt skjuta på kod. Jag tänkte faktiskt visa er nu vad det var som vi köpte när vi var i Gränna. Och jag tänkte faktiskt att det här ska avsluta vloggen också, för att vi ska kolla lite på serie och sen gå och lägga oss. Men vi köpte lite grejer. Jag köpte bara två saker, men väldigt fina saker faktiskt. Så den affären som vi handlade på hette Tomtar och Troll. Så här har vi lilla påsen. Så då hittade jag en sån här plåtburk som det står Have a coffee på. Och den här tycker jag är perfekt att ha mina kapslar i till kaffemaskinen. Och den kostade 139 kronor. Jättefin. Så här ser det bara ut inuti. Så att man får ju plats med väldigt många kapslar. Och är det så att man vill ha den till något annat, så kan man ju ha den såklart till något annat också. Men det är lite så här, ja men gammal stil typ. Det är Lisa som håller på att skära en vattenblond till oss. Retrostil heter det. Tack älskling. Och den andra saken som vi köpte är en liten present till min mamma och pappa. Och eftersom att jag vet att mamma brukar kolla på mina videos ibland, så ber jag dig nu morsan att hålla för ögonen och hålla för öronen. Så får du vänta i typ 10-15 sekunder, så får du kolla igen snart. För det är faktiskt en liten surprise till dig och pappa. Sedan så hittade jag den perfekta presenten till mamma och pappa. De är ju ute och åker mycket med husbilen och så. Och i den här affären så hittade jag den här som jag köpte. Och tänkte att de ska ha i husbilen då såklart. Då är det en liten skylt här som det står hemma bra men husbil bäst. Och så är det en liten bild, eller ja, en liten husbil här helt enkelt. Så den här köpte vi och tänkte att de skulle hänga i husbilen så att de kan tänka på mig och Lisa när de är ute och åker. Nej, men den var lite häftig och jag tyckte det var en rolig sak. Så den ska vi ge till mamma och pappa. Men som sagt, vi hade en jättetrevlig dag idag. Solen sken jättemycket, jag vet inte, kolla hur jag har bränt mig. Fått väldigt mycket färg. Så det är toppen. Jag får tacka så jättemycket att ni har kollat på den här videon. Ni får jättegärna prenumerera. Tryck här nere, gör mig jätteglad om ni vill följa med här på YouTube. Och glöm inte att gilla videon om ni tyckte den var bra. Så hörs vi nästa. Hejdå!